Jag har jobbat med säkerhet i lite över 10 år nu. Och jag har jobbat på både Red Team-sidan, det vill säga att jag körde pentest. Och nu så kör jag stenhårt på skydd, vilket är den mycket, mycket roligare sidan. Det som gör mig, mitt jobb svårt är då den här herren. Alla har vi hört talas om honom. Vi har sett honom i media mycket. Och det är alla som babblar nu för tiden om att säkerhet är superviktigt. Och då tänker sig alla att det är någon mystisk man som alltid av någon bisarr anledning har duva på sig. Och ju fler tangentbord man har på med sig och bankar frenetiskt på, ju bättre är man på säkerhet, har jag fått lära mig av film. Och det här gör livet surt för mig, för att som sagt jag jobbar med embedded säkerhet och jag jobbar med att få in säkerhet i processen så tidigt som möjligt. Och då går det väldigt, väldigt många myter om vad det innebär att jobba med säkerhet. Och vilka förmågor man måste ha och hur man ska jobba och vad man ska göra. Och de flesta känner att ja, men det här kan inte jag. Jag har inga rånarluvar hemma. Jag liksom gillar inte att skriva så snabbt. Jag gillar liksom sådär. Jag är inte den människan. Och då tar man inte för sig. Man tar inte det där sista kritiska, allviktiga första steget. För att man känner att ja, men det här är liksom inte jag. Och det här är den bilden som alla har av säkerhet. Och det här stör mig något så infernaliskt. För att det stämmer helt enkelt inte. Så vi ska prata lite om lite myter idag. Den fungerar inte. Så, tipp! Det här är anledningen till att jag påstår att de flesta har väldigt dålig säkerhet. Och det är för att vi alla utgår från att det aldrig någonsin kommer hända. Så med en handuppräckning, jag kör väldigt mycket crowd participation så ni får bara stå ut med det. Ja, men det är sant. Hur många här sätter på sig säkerhetsbälten när man kör bil? Handuppräckning. Mm. Och nu har vi i stort sett alla räckt upp hand. Eller hur? Vi är alla med om detta. Vem här inne kör och tänker att idag ska jag krocka? Jag vill att alla noterar att ingen räckte upp. Nej, men det var en försiktig hand där bak. Alla kan hålla sig borta från damen i orange. Och jag påstår att det är ingen organisation som kör att men idag ska vi bli hackad. För att alla har tanken att det kommer aldrig hända oss. Men när de sätter sig i bilen för att köra hem, för att hämta på dagis, vad det är, så sätter alla likförbannat säkerhetsbältet på sig. Säkerhetsbältet är en säkerhetsfunktion. Och man kör den trots att ingen har intention, förutom då min nya favoritdam i orange, som ska köra och krocka. Det hoppas jag verkligen inte, det ser väldigt snäll ut. Ja, vad bra. Man kan se det här i lite olika, aspekter. Tvåfaktor är kanske min absolut minst slash favoritämne att prata om. De gjorde en väldigt intressant undersökning på Dropbox som visade sig att 2% av alla människor använder tvåfaktorsautentisering på Dropbox. Bara 2%. Och väldigt många har väldigt känsliga dokument på Dropbox. Det kan ju vara allt ifrån bröllopsbilder till bilder på barn till jobbdokument till fakturagrejer. Alltså inte vet jag. Så säkerhetsfunktionen finns där, men folk använder inte. Samma statistik, GitHub, en tredjedel använder tvåfaktor. Och där har man källkod till organisationer, nycklar, vad som helst. Trots detta, en tredjedel kör tvåfaktorsautentisering. Nu kommer inte jag köra handuppräckning här inne för man vill inte liksom skämma ut sig själv. Men jag skulle svära på att hälften av människorna här inne använder inte tvåfaktor på de system där det faktiskt finns tillgängligt. Samma sak när vi tittar på lösenord. Och alla känner till att det finns password managers. Alla vet att det är typ bra att ha. Och det är typ man ska ha ett starkt lösenord. Det ska vara ett komplext lösenord. Och så har man en lösenords, ja men någon mackapär. Men det är ingen som kör den likförbannat. Om man kollar på lösenord. Alla har samma lösenord överallt trots att man vet att man ska ha unika. Samma sak där, för att man vet att det kommer aldrig hända mig. Och då spelar det ingen roll att man har samma lösenord överallt. För det kommer aldrig hända mig, säger alla. Någon som känner igen sig? Alla nickar lite sådär. Ja, men damen där bak. Väldigt modig handuppräckning, tack. Samma sak med wifi. Man vet att publika nätverk är farliga. Alla kopplar upp sig här, till exempel på detta wifi-nätet har jag och min pineapple simmat omkring. Farligt, farligt. En pineapple, för er som inte vet, det är ett pentestverktyg där jag kan sniffa åt med lösenord. Jag sitter nu på detta nätverk. Det är många här som sitter utan VPN. Sen så kan man kolla på patchning av enheter. Och det här är ju intressant. Alla har en mobil och alla har en dator.
Alla har mobil och dator på jobbet också. Servrar också. Och en av de säkerhetsfunktioner som man tänker minst ofta på, det är patchning av de enheter. Hur håller vi grejerna up to date? Det är väldigt viktigt. Allting måste vara up to date för att klara av de senaste säkerhetsbristerna. Och nu börjar ni höra liksom det här en väldigt lång lista som alla måste ta tag i, alla måste göra, alla måste liksom sådär. Och då kommer ju frågan, vem är det som är ansvarig för detta egentligen? Fungerar min grafik? Jo, det gör den. Bra. Jag ser inte den här, så det är väldigt svårt att liksom sådär. Ska jag pilla på detta? Så vem är det som är ansvarig för detta egentligen? För frågar man företagen pre-GDPR så är det någon annan. Frågar man min mamma så är det någon annan. Frågar man nästan vem som helst, det är alltid någon annans fel. Alltid. Frågar man CEO:n så är det säkerhetschefen. Frågar man säkerhetschefen så är det utvecklaren. Frågar man utvecklaren så är det testaren som har missat någonting. Frågar man testaren så är det, ja men jag fick inte den requirementen. Så går du tillbaka upp till CEO:n. Ja men det är ingen här som har frågat efter säkerhet. Så vem av er här har någonsin hört av er till er bank och efterfrågat krypteringsstandarden på deras servrar? Handuppräckning. En. Okej, okay, en. Ja, det var starkt gjort. Ann-Marie, hand upp. Bättring. Bättring. Nej, du är aldrig på banken. Okej. Okay. Vad sa du? Ja, jag med. Jag har nämligen testat. Funkar det dåligt? Men om vi tar ett enklare exempel. Ett verktyg som de flesta använder. iTunes. Ska vi se något annat verktyg. Facebook. Alla har Facebook förutom då jag som tycker det är ganska tråkigt. Men det är väldigt få som hör av sig till Facebook och efterfrågar säkerheten där. Det är Facebook är väldigt öppna med när de pratar om säkerhet. Att det är väldigt få trots det här populära systemet som faktiskt hör av sig. Och bryr sig om säkerheten. Och då är ju deras fråga tillbaka, hur ska vi då veta hur mycket vi ska satsa på säkerhet? För vems ansvar är det egentligen? Och anledning till att jag tog det här taket, för jag tyckte det är en väldigt intressant fråga. När Ann-Marie frågade mig så ville hon att jag skulle prata om skillnaden med privacy och secrecy. Och jag tror att en av de största anledningarna till att folk blir förvirrade när det kommer till säkerhet är att man inte förstår att privacy och secrecy det är två totalt separata begrepp. Alla har saker som är privat. Alla har det. När jag går på toaletten så stänger jag dörren för att jag vill vara privat. Jag gör inga hemligheter där inne för att alla har samma kropp typ och alla gör samma sak på toaletten. Men jag föredrar att göra det själv. Jag sjunger också i duschen extremt dåligt. Det föredrar jag också att göra själv. Jag har ganska fula internskämt med vissa av mina kompisar så hade de kommit ut utan deras kontext hade man kanske missuppfattat mitt syfte. Alla har saker som de föredrar att vara privat. Det är inte samma sak som alla har hemligheter. Och jag hör detta väldigt, väldigt ofta, men jag har ingenting att dölja. Det betyder att man inte har någon statshemlighet. Man har inga krypteringsnycklar själv. Man har inga secrets. Men alla har saker som de föredrar är privata. Alla har gjort dumma grejer. Tack gode Gud att jag inte hade liksom så där kamera med i vissa tillfällen när jag var lite yngre. Alla har saker, så är det. Alla har saker som de önskar vara privat. Men det är inte samma sak som secret. För secrets det är förödande. Det är karriärsförstörande. Det är företagsförstörande. Det kan vara många böter. Det kan vara liksom vad som helst. Det kan vara finkan om man har riktigt, riktigt otur. Men det är inte samma sak. Så när vi pratar om säkerhet på företaget så möter jag detta jätteofta att folk säger men jag bryr mig inte personligen om du, nu min kära god vän i första raden, vet att jag bor mellan Hör och Hörby i en väldigt liten håla. Det är helt öppen information, det finns på Hitta, du kan leta upp mig. Jag bryr mig inte jättemycket om detta. Så om jag hade gett mig dig, min adress finns på Hitta, jag är en ganska offentlig person. Jag bryr mig inte jättemycket. Problemet GDPR-mässigt är att om du tar min adress och börjar posta på en massa olämpliga sidor, det var ju inte därför du fick min adress, trots att min adress finns på Hitta, så har inte jag gett dig tillstånd att göra vad som helst med min adress. Så du fick min adress av ett syfte, du skulle skicka mig ett vykort, säger vi. Inte vet jag, men jag gillar vykort. Mm. Och så börjar du posta den överallt. Det är inte samma syfte. Det är inte okej.
Så om vi kollar företagsmässigt, vi får ju in massvis med personuppgifter från våra kunder, från våra patienter, från våra medarbetare, vad som helst. Och vi samlar in dem av ett specifikt syfte. Det spelar ingen roll hur offentliga de uppgifterna är. Vi har tagit in dem i ett visst syfte och då måste vi behandla dem med det syftet eller fråga om mer lov. Så om du ska posta min adress överallt, inte vet jag varför, men då måste du faktiskt fråga mig om detta. Förlåt, jag gillar exempel. Och det är det som jag möter hela tiden. För att jag möter, ja men jag bryr mig inte. Jag hittar dig på Nera, jag hittar dig på Hitta. Du finns överallt på nätet, du föreläser skit ofta, alla vet vem du är. Ja, men det finns en skillnad i syftet till hur man har fått den informationen om mig. Så när man implementerar säkerhet, och jag gillar ju teknisk säkerhet, jag jobbar med teknisk säkerhet. Så jag jobbar väldigt nära mina utvecklare. Så möter jag oftast nästa punkt och det är, ja men jag kan göra så här. Och då löser inte du problemet. Så att man kan kringgå ett bra säkerhetssystem för att man har inte löst 100% av issuet. Så man ska absolut aldrig göra, och det här är en sån bra citat från Voltaire som jag tänker ta på engelska. Perfect is the enemy of the good. Och två faktor till exempel. Ja, det är lätt att hacka på telco och ta ett sms från någon och spoofa det. Det är enkelt. Jag kan göra det från min dator. Olagligt, jag gör det inte. Men jag kan. Jag kan. Och då kan man möta den här kritiken när man pratar om två faktor. Ja, men sms, det är inte säkert. Nej, det är det inte. NIST har gått ut och sagt att man ska inte använda sms tvåfaktors autentisering. Ja, det har de. För flera år sedan till och med. Men om det betyder att många hade använt tvåfaktors autentisering jämt emot hur många som gör det idag, så är det bättre säkerhet. Så man måste titta på vilket problem försöker jag faktiskt lösa. Och i tvåfaktorsproblemet så är det faktiskt så att ett lösenord, en faktor, är en väldigt svag skydd för att skydda någonting. Två är ju då mycket bättre, helst tre, om fler man kan trycka in dem, men helst två. Och om det är då att sms är en bra lösning som många hade använt, då är det bra säkerhet trots att NIST har sagt att ah, men det är lite sådär. Trots att jag sa precis att jag kan sno det, så är det fortfarande bättre än ingenting. När man tittar på säkerhet rent krasst, så det fungerar min lilla grafik, så kan det ibland kännas så här. Jag brukar likna det lite med att jobba som Sisyfos. Jag kommer till mitt jobb varje dag, så tar jag fram världens tyngsta sten och försöker jag putta den uppförsbacken, så gör jag det själv. Och när jag är klar för den dagen så lämnar jag min sten och så kommer jag tillbaka och stenen är likförbannat vid exakt samma plats. Och så börjar jag om. Och så börjar jag om. Och så börjar jag om. Och varför är det så här? Jo, om vi tittar på säkerhetsbältet som jag tror från min allra första exempel. Vi sätter på säkerhetsbältet när vi kör bil. Men vi tror aldrig att det kommer hända oss för att vi har inget av värde. Eller vi hade inte personligt brytt oss. Eller vi har inget av värde för någon annan. Vi är inte värt något att hacka. Vi är bara en enkel sida. Vi har inget personuppgifter. Vi är för svåra, vi är för stora, vi är för vad som helst. Men oavsett vem man pratar med så har alla en bra, rimlig, inom gigantiska citattecken, till varför det här aldrig kommer hända oss. Och då kommer min favoritlag numera in i bilden, GDPR. Mm. Jag har läst den många gånger. Jag älskar lagen. Jag tycker den är fantastisk. För att det tvingar folk att ta säkerhet på allvar. Och det här tycker jag är strålande. Ja, men det gör jag verkligen. Jag tycker det här är ett sånt fenomenalt lyft att jag blir verkligen glad. Varenda gång jag liksom pratar om det blir lite till mig. För att jag ser allas företag, gemene mans företag, att lyfta folks säkerhet är bara att hjälpa någon annan som redan ligger ner. Internet är, precis som den förra talaren sa, osäker. Så kan man då göra någon en tjänst genom att säkra upp sitt eget system, så hjälper man en annan människa. Ja, det tycker jag är en väldigt fin sak. GDPR försöker ju lösa det här på lite olika sätt. Och det är ju dels att man definierar säkerhetsansvaret. Innan, jag har ju jobbat i säkerhet i lite över 10 år. Och innan så var det så här att man kunde säga att ah, men det är alltid någon annans fel. Så stod alla och pekade på nästa man i led eller nästa kvinna i led. Och så var det ingenstans som verkligen var nej, nu är det du som är liksom ansvarig. Det är de här böterna och det här, du måste hålla detta. För att det gick att verkligen peka sig vidare, slussa sig vidare. Och nu säger GDPR att det är stopp med det. Man måste rapportera när man har gjort fel.
Och här, jag som säkerhetsansvarig hoppas att jag aldrig någonsin kommer att behöva göra detta. Så jag liksom korsar alla fingrar och tår jag har. Och jag tror att det här stämmer för varje företag som har personuppgifter. För man måste inom 72 timmar rapportera upp och säga att nu är det så här att vi har släppt ifrån oss lite personuppgifter. Whoopsie-doopsie. Och det här kan ju vara en breach, alltså att man har blivit hackad. Men det kan också vara så att man har exponerat personuppgifter under en viss tid. Så vi säger att ditt företag har dumpat en massa personuppgifter i local storage under en viss tid. Efter att den personen har loggat ut. Det är ju en breach. Man har exponerat personuppgifter under en viss tid. Nu vet jag inte att man måste rapportera upp det nödvändigtvis. Men om man läser lagen och är väldigt pedantisk så som jag är, så är det faktiskt en breach. Och då helt plötsligt så blir det mycket, mycket viktigare att man testar och att man är ordentlig. Och var ligger alla personuppgifter egentligen? För ingen vill stå där och säga, alltså nu är det så här att vi har. För det är inget företag som kan se snygg ut i en sådan situation. Och nu säger lagen att man måste. Den finaste och det allra finaste med denna lagen är att lagen sätter ut att mänskliga rättigheter, att det här är en mänsklig rättighet, att man har rätt som datasubject, rätt över sin egen information. Det är inte företagets. Min adress är alltid min adress. Bilden på mitt hus är alltid mitt hus. Mitt namn är alltid mitt namn. Att man sätter fram det som en mänsklig rättighet, så att man har faktiskt rätt att kontrollera sin egen information. Så att man kan säga till ett företag att du har sagt att jag heter Herbert, men jag heter faktiskt Sirene. Du måste rätta till det där. Och i och med att jag äger min egen information så måste företaget ändra så att jag inte heter Herbert längre. Jag har rätt om jag märker att jag får väldigt mycket marknadsföring från företag X. Att säga att jag går inte med på att du marknadsför till mig längre. Jag fråntar mitt samtycke från dig att marknadsföra till mig. Jag tycker att jag vill inte ha mer dammsugare eller vad det nu kan vara för någonting. Och jag tycker det är en väldigt, väldigt fin sak att göra. För att det ger makten tillbaka till den individen vars information blir använd av diverse företag. Och det tvingar företagen att faktiskt uppskatta vikten av den information som är inom deras domän. Slutligen, GDPR kräver proaktiv säkerhet. Och det här som jag blev helt till mig och helt lyrisk. Jag ändrade faktiskt hela min presentation efter OASPs nya topp 10-lista kom ut. För jag ville ta med lite OASP topp 10-grejer för att säkerhet har äntligen reagerat och börjat ta med lite proaktiv säkerhet. Så jag kommer att tvinga er att prata ännu mer om lite mer OASP topp 10. När man pratar om att bygga in säkerhet, här har vi frontenden. Och det är den här sidan som de flesta ser av en hemsida. Och om man kollar backendmässigt så blir det tyvärr sämre och sämre ju mer man tittar. Och om man då som vanlig individ bara ser framsidan så är det väldigt svårt. Speciellt om man inte är säkerhetskunnig. Min mamma till exempel, trots att jag är hennes dotter, är ingen säkerhetsexpert. Hur ska hon då veta vilka säkerhetsfrågor hon ska ställa? Trots att jag är hennes dotter, det är inte så att hon ringer mig stup i kvarten, tack gode Gud, och frågar mig om säkerhet. Så hur ska hon veta? Är den ena aspekten. Den andra aspekten är att alla säger nu att säkerhet är jätteviktigt. Ingen vill ha böter, ingen vill stå där och säga att vi har blivit breachade. Och då måste vi locka till oss utvecklare som kan styra upp detta. Vilken utvecklare vill komma in i denna miljön och ta tag i säkerhet? Vem? Jag känner ingen utvecklare. Och oftast om man sitter som utvecklare eller sitter i kod som jag gör. Det är en sån här miljö man kommer in i oavsett hur snygg framsidan är. Var ska man ta ett proaktivt tag? Alltså tittar jag på denna bilden så känner jag att hur ska jag kunna göra en impact här? Hur ska jag göra en liksom förbättring? För nu har min chef sagt till mig att jag ska göra säkerhet. Var börjar jag ens? Alltså tittar man så finns ett rum som har typ en dörr och typ ett fönster någonstans som man kunde hypotetiskt sitta där. Typ, kanske. Men det finns ingenstans i denna bild som jag känner att jag kan göra en ordentlig fix här. Det är ju ganska liksom så här nermalande för vilken utvecklare som helst, vilken testare som helst. För hur ska man känna att jag har gjort skillnad? Om man tittar på vem som attackerar systemet. Om vi går tillbaka till min första slide. Alla tror att de kommer bli attackerade av denna människan. Ja, han. Det är denna risken som alla ser framför sig. The master hacker, han med rånarluvan.
Så man tänker att shit, jag kan inte göra någonting i det där ruinerade huset. För den här människan kommer att slå ner mig. Och i all sanning, ja, kommer en jättehackare in till ert system och vill in, så är det bara en tidsfråga innan den person kommer in. Så är det. Men. Nu. Nej. Vänta, den ska bara fixa sig. Men om vi ska vara helt brutalt ärliga. Den vanligaste hackaren är inte en masterhacker. Det är någon som har precis lärt sig säkerhetsverktyg. Som kan inte ta sig förbi GUI-lagret. Som kan inte ta sig förbi ett valideringsschema. Som inte vet hur man ska man in i medel av trafik. Som inte kan mocka bort databasen. Och i all sanning, de många av säkerhetsproblemen är inte tekniska. De finns inte i koden. Det finns en mänsklig aspekt i säkerhetsarbete som man måste också tänka på. Så man kan inte bara titta liksom kodmässigt. Trots att som sagt, mitt hjärta kommer alltid ligga närmast tekniken. Så då måste man tänka defensivt istället. Och då måste man ta ett steg ifrån koden. Och titta på vilka risker finns för detta system. Vilken typ av data har vi i vår regi? Och vem är det som kan tänkas komma för denna datan? Och då slutar man tänka så direkt, för då har man gjort fel. Det spelar ingen roll vem som är där ute. För man kommer aldrig kunna lista ut vad för onda avsikter de har för er data. Man ska bara försöka skydda datan för att den ska skyddas. Det spelar ingen roll vem som är där ute. Den ska skyddas för att den är värdefull. För att det är min mammas data och min mamma är en väldigt fin människa. Och hennes data ska skyddas för hon är en fin människa. Och din mamma är säkert en fin människa, din pappa också. Men den datan som vi har är värdefull i sig själv. Det spelar ingen roll vem som vill ta den. Den har ett värde i och av sig själv. Och nu kommer den biten som jag har verkligen, verkligen sett fram emot att prata om hela dagen. Ja, det är sant. Jag är moderator för OSP, så jag är en av deras största förespråkare. Och OSP top 10-listan är en lista av de 10 vanligaste attacker var sant för fram tills för 4 dagar sedan som finns på nätet. Och de jobbar för att samla in de attacker som finns på hela nätet och räkna ut hur mycket skada det har gjort för de företagen. Och så tar de fram skadan i monetärt och skadan i liksom så här process och skadan för företaget i stort. Och så gör de en sån här lista och då har vi de best practices och vi har testing guidelines och vi har forum och hitan och ditan. Och fram tills för några dagar sedan så var varenda en attack, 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 attack. Och problemet när man pratade om säkerhet då var att man satt och pratade med folk som säger att ah, men vi har inte haft någon cross-site scripting attack. Då behöver vi skiter i den, det kommer aldrig hända oss. Vi kör utan säkerhetsbältet, vi kör i 90-knyck. Men vi har aldrig haft den. Och det fanns ingenstans på denna listan som man kunde känna att det här är proaktivt säkerhet. För varenda en var efter skadan var skedd. Så jag som är säkerhetschef, det var väldigt svårt för mig att motivera varför måste vi köra säkerhet så långt till vänster det går. För att de listor som jag hade att förhålla mig till, OSP top 10, SANS top 10, liksom så alla top 10-listor, varenda en var efter skadan var skedd. Och då kom OSP och gjorde en ny lista. Och nu har inte jag pratat med liksom varenda människa i OSP, så jag kan inte säga om det här stämmer till 100%. Men jag misstänker att det är så här, att den här listan är lite av ett barn till GDPR. För att den har proaktiv säkerhetsgrejer i sig. Så jag har tagit upp några av dem. För jag tänker tvinga er att bli lika exalterad som jag är. För jag tycker det här är coolt. Insufficient attack protection. Jag vågade inte översätta det till svenska. Så här står det på engelska. Och den här är awesome. För det betyder att man har inte skyddat sig tillräckligt mycket från en attack. Men den säger inte vilken attack det ska vara. Och det här gör säkerhetslivet 1000 gånger enklare. För nu när jag står där i boardroomet och säger att ja, men vi måste följa OWASP top 10. Och min chef säger till mig, ja men gör vi det? Nej, säger jag, för vi har insufficient attack protection. Och det är nummer, jag misstänker att det är 7 på listan. Jag tror att det är 7, men det kan vara någon annan siffra. Och det är faktiskt en bugg. Och det är den här listan som Deloitte och PwC och de stora 4 auditeringsfirmorna tittar på när de ska granska oss. För att ge oss ISO 27001-certifiering, för att se till att vi kommer igenom GDPR, för att komma igenom nästa finansiella vad som helst, så är det denna listan som deras pentester tittar på. Och det här är nu en bugg på den listan, vilket betyder att jag kan motivera varför vi måste titta på den.
Och då kan man titta på vad ska man göra rent konkret när man får för många request. Det är en helt öppen fråga. Och det finns inget korrekt svar där. Det kan ju vara allt ifrån att man rycker på axlarna och säger att vi bryr oss inte för att vi har 18 000 load balancers och Cloudflare och vad det nu är. Så det kommer aldrig någonsin drabba oss. Men då har man tagit ett aktivt beslut att man har faktiskt tänkt tanken. Och GDPR kräver att man ska dokumentera sådana beslut, vilket betyder att någonstans så finns det en post-it-lapp där någon har, jag bryr mig inte. Så länge det finns dokumenterat, en post-it-lapp till dokumentation. GDPR säger inte att det måste vara ett stort dokument, den säger dokumentation. Ett väldigt litet dokument. Men dokument. Där man har skrivit att jag, när jag får ovanligt många request, har bestämt att jag ska droppa dem, att jag ska blocka IP-adressen, att jag ska göra. Men man har tänkt tanken. Och det här är, jag blev verkligen jätteglad när jag såg detta. För det kommer tvinga folk att ta en mer aktiv ställningstagande utan att tänka specifikt på en attack som cross-site scripting. Cross-site scripting är superfarligt. Det är den tredje farligaste risken på nätet. Det har varit det sedan tidens begynnelse. Det kommer vara det fram tills den dagen jag dör. Men det är en väldigt konkret sak som är väldigt svår att tvinga in en massa grejer kring. Det här däremot ger mig lite mer wiggle room att driva in säkerhet mer till vänster. Till man hjälp om man ska titta på insufficient attack protection. Nu var det så att min företalare har redan tagit alla de här punkterna. Det var lite ostrategiskt. Men det finns lite olika verktyg som man kan titta på. Och då är ju ZapProxy, det är Burp Suite. Det finns appsen så som OWASP har byggt. Som är lite av en sensor som man kan lägga in i sin applikation som hjälper en att reagera när man får ovanligt många request. Många av de här går att automatisera och lägga in i byggprocessen själv. Vilket betyder att man behöver bara titta på de loggar som de här verktygen producerar. Och ta ställning till de loggarna istället. Och det här är någonting som man kan köra på nattliga byggen. Vilket jag rekommenderar starkt. Den andra är en underprotected API. Återigen, jag vill inte våga översätta denna till något annat. Så jag har copy-pastat hårt från OWASP. Om man tänker på ett API, de flesta tänker att jag har skyddat mellan klienten och API:et. Så nickar utvecklaren och så säger man hur. Det var någon HTTPS-sak som, kaffe. Och så sticker den personen. Så frågar man nästa man i led. Han sa att det var någonting. Kaffe. Och så sticker nästa man i led. Så går jag till testaren så säger testaren att jag tittade och så fanns det ett hänglås. Kaffe. Och så sticker nästa man i led. Och så oavsett vem jag frågar så är det alltid nästa man i led. Hur säkrar man kopplingen mellan klient och en API? Och bara tystnaden säger väldigt mycket tycker jag. Det här kan ju finnas tusen olika sätt att göra det. Den vanligaste är HTTPS TLS. Men om den är otestad och man tillåter att man postar HTTP-trafik till en HTTPS-stream så fungerar inte den. Låter du mig trycka in HTTP-trafik i en HTTPS-stream så funkar inte en HTTPS. För då kan jag pilla på en trafik och det är väldigt farligt. Så återigen, GDPR, min post-it-lapps-dokumentation. Man måste ha tagit en aktiv ställning här. Man måste ha faktiskt tänkt, är det HTTPS, TLS, vad som helst, jag bryr mig inte, brevduva. Någon måste ha tagit ett aktivt ställningstagande, tänkt på riskerna, dokumenterat dem och sen testat för att se till att det faktiskt stämmer. Och återigen, det här ger mig så mycket utrymme att faktiskt lösa problemen. Hur stark är er out-process? Om man tittar på tvåfaktorsautentisering, återigen, NIST säger att sms är kast. Jag säger att sms är kast. Men om det är det som gör att de flesta av era användare kommer använda det, då är det inte kast. Då är det bättre. Min mamma kör en password manager. Som är i molnet. Så ja, någon kan hacka molnet och ta det från databasen i molnet. Ja, den ligger krypterad i molnet. Så lycka till, säger jag. Men det betyder att hon kan ladda ner det på vilken dator som helst. Och så finns alla hennes lösenord där. I ett litet program. Vilket betyder att min mamma, trots hennes tekniska utmaningar, säger vi. Har unika lösenord överallt. För att hon har hittat en password manager som funkar för henne. Är det den säkraste password managern någonsin? Nej. Men hon använder den varje dag. Och hon har unika lösenord varje dag. Och då har hon löst det problemet. Hur formaterar ni era request? Min mamma, som jag gillar att använda som exempel, är faktiskt en strålande hackare. För hon är så tekniskt
unik. Att ser hon ett fält där det är många fält som hon ska fylla i, så läser hon igenom hela. Och så skriver hon alla svaren i första raden. Mm. Och så dör Webson, för den har inte kollat på typerna. Hon kan inte hacka. Men sidan har slutat fungera. Så ja, man behöver inga superskills. Och det är för att ingen har liksom tänkt på request-formateringen. Hur tänker vi ta emot information från klienten till API:n och ge tillbaka till servern? Om servern har, ska vi säga, en dålig dag och hicka till, och den typningen som den ger upp till API:et och tillbaka till klienten, om den inte stämmer längre, hur hanterar ni det? Återigen, massa öppna frågor som man måste tvinga ta ställning till för att komma förbi den här risken som återigen de stora fyra auditeringsbyråerna kommer nu använda när de granskar företag. Och det här är inte någon skrämselpropaganda för mig eller för er. Ni ska ta det här som ett fenomenalt hjälpmedel. För nu när ni pratar med testchefen, utvecklingschefen, CEO:n, CFO:n, grannen, ja, liksom vem som helst, så har man konkret en lista som används för auditering som kräver dessa saker. Inte att man har skydd för en XSS-attack i ett fält. Så det här är verkligen strålande nyheter, tycker du jag. Slutligen, säkerhet ska till vänster. Ju tidigare man kan tvinga in säkerhet, desto bättre. I absolut alla lägen. Om man kan ta in säkerhet i projektet från allra första början, så är det mindre risk att man bygger fel från allra första början. Samma sak med privacy. Och så som jag sa för ett par minuter sedan, säkerhet, secrecy, privacy, de är inte samma sak. Absolut inte samma sak. Så man måste ta dem som två separata grejer. Nu har jag stått här och raljerat om säkerhet jättemycket. Jag kunde ha stått och raljerat precis lika mycket om privacy. Så det är två separata saker. Så det är två separata saker som ska in till vänster så långt som möjligt. Man ska aldrig tänka utifrån att jag har ingenting av värde. För alla kör med ett säkerhetsbälte. Men det är ingen, förutom då min kära orange dam. Förlåt, alltså du var bara så modig med din hand så här. Jag tyckte det var så bra. Som har intention att krocka. Och det är inget företag som har intention att bli hackad heller. Och då räcker det inte att man säger att det kommer aldrig hända mig. För tänk bara på säkerhetsbältet. Hur kul hade det känts att köra i 90-knyck utan säkerhetsbälte? Alla sätter på den. Så jag påstår att det är exakt samma sak. Vem har access till datan? Om man tittar på Transportstyrelsen. Ja. Där kan man bli lite fundersam. För det är väldigt inne med molnet nu. Allting ska in i molnet. Och är det inte molnet så är det blockchain. Det är antingen eller. Och då ska man titta på. GDPR säger att det både den personombudet, det vill säga företaget själv, men underleverantörerna, Transportstyrelsen, borde ha läst mer än sida ett. För lägger man information i molnet och molnleverantören som kan läsa det, så är det Transportstyrelsens fel. Man kan inte skylla ifrån sig. Så trots att avtalen kan vara lite tråkiga, så är det värt att bara liksom så där bita i det sura äpplet och läsa dem. Man kan bryta ner dem i 20, liksom 20 minuter, så kan jag sitta och läsa, och sen så springer jag en runda, och sen så sätter jag mig 20 minuter, så springer jag en runda. Vad som helst för att bara komma igenom det. Och min starkaste rekommendation är att man punktar upp de här grejerna. Och så har man det per projekt. Och så har man två kolumner, en för säkerhet och en för privacy, så att man inte blandar ihop de koncepten. Och alla blir lite skrämda av det här dokumentation, och man behöver liksom så där världens dokumentationshög. Jag kan ju säga så här att en post-it-lapp, jag vet att du skrattar, men om man har ingen dokumentation nu och man har en post-it-lapp imorgon, så är det bättre än det man har idag. Och dag två så har man två post-it-lappar. Och man ska ju inte tänka på heller att vi säger att vi börjar med post-it-lappen idag, så anställer jag någon imorgon. Och så lär sig den personen att allting jag gör ska jag dokumentera på en post-it-lapp. Helt plötsligt så börjar man ha en kultur av att man faktiskt gör saker regelbundet. Så man ska inte underskatta det lilla steget. För att nästa gång så kommer nästa man i led göra samma sak. Så börja med en post-it-lapp. Jag kör post-it-lappar, rosa. Så jag är helt på fullast allvar post-it-lapp. Det var hela min presentation. Frågor?